Skulle det bli oavgjort där också så tar man den som har tagit flest MCOMs i den sista matchen där. Eller i de sista två I de matcherna. här två sista rundorna. Ja. Fraps allihopa. Ja. Höger om bomb som vanligt. Eller höger om peak menar. Okej. Pressat mot den. Jag fick en Francie. Ja. Det var en i banan. Ros, trycker du in i vänstern? Ja, det är en i vänstern. Det är en i vänstern Francie. Vänsterhuset. Du kommer nog kunna, eller du kan rösta mig. Jag fick han i banan. Det är fortfarande vänster. Vänster död. Minst två döda nu. Var ska vi pusha någonstans? Mitt på tycker jag. Är det en banan? En i banan. Jag har resat upp han där inne. Nej, han låg där inte dit. Jag går upp i trevån. En är fortfarande på en jättebra. På balkong. Två är balkong. Två balkonger nu. En sprang ner på höger om objektet. Han är skadad. En är... En är Mark, han går in på bomb. Jag tog honom. En är höger om objektet, bakom objektet. Angry Melvin, bakom objektet. Aha. Nice. Det är fortfarande balkongen. Två döda. Akta banan. En gick ner från balkong. Jag fick inte en som gick ner från balkong. Tack. Håller på mig jagar, eller? En är bakom bomb, han går fram. En kom mitt. Hey, here's your med kit. En på höger om bomb. Han är skadad. En på höger om bomb. Han går upp mot, eller han står fortfarande bakom bomb. En är mitten. Jag fick mitt. En är död. Jag dog, det är en på piphus. Okej, okay. Är han där uppe eller? Ja, han är där uppe. Alltså, han hoppar ner, han hoppar ner. Nej, han fick mig. Han är piphus. Jag spanar jagare. En är piphus. Han går ut på, han är, står fortfarande piphus och velar. Han står mitt i piphus. Basta. Alltså jag kan planta den här som helst. Ja, det var fast. Ja, de har en på piphus. Han är in, det är en inne i piphus. Jag är uppe på balkong nu. Jag dödade en på balkong. En på balkong död. Planta då. Ja, piphus. Market. Inte mig. Inte mig. De kommer på höger nu i betongen. En vid betong. Pasta. Bakom objektet kanske. Pasta på höger vid betong. Han står vid betongen. Nu ringar fram mot objektet. Ah! Han är på bomben nu. Bra. Fick dem. Nej. Nej, han är död. Det var bara kroppen. Bra. Bra, grabbar. Bra. Riktigt bra. Jag pushar upp på vänster nu. En i mitten, han är skadad som fan. Han står bara, två i mitten, tre i mitten. Fan, de spånar på varandra. De sprider ut sådär nu, runt objektet. En gick tillbaka till högen. Vilken nära. En sitter i högerrummet. Jag tror alla tre är där faktiskt, Rosa, du borde... Jag fick en på vänstern. Alla andra är på objektet nu. En kan ha pushat det, men jag tror inte det. Kan ni trycka lite? Ja, nu kan vi inte gå än. Jag tror en sitter på bomben. Jag är skadad. En till höger direkt. En längst till vänster, Ota, ser du han eller? Ja, det är en långt ute till vänster. Det är en till höger när du kommer fram, han står i det där rummet där till höger. En i CP-rummet är död. En till höger nu. En till där, Ota. Jag smukar, jag har gått fram här nu. Är du i mitten? Han är skadad som fan. Jag kollar rakt in på honom. Jag kollar rakt på honom.
Han slänger en granat på mig nu. Två där inne, två där inne. Angry Melvin är en av dem. Nej! Fuck, jag dog på vänstern. Kollar du inte där du jagar? Fuck. John det där nu bara så... Vet du, vi borde testa då, så om vi tar över vänstern igen så springer du in därifrån, eller jag kan göra det. Från... Ja, men de hade en som täckte den vägen, men kör, okay. Kör! En på höger, ni skadar, eller mitten. Ja, och en vid bussen. Skjuter mot oss. Ja, han är högst uppe tror jag. Han är högst uppe. Vänta till höger! Vänta till höger! Rosie, jag hjälper dig hela vägen hit då. Kan vi rösa? Ja, jag såg bara hans röda Rose, han är rätt nära nu. Han är i det där rummet där liksom. Du såg han eller? Han är till vänster om garaget där. Ja, jag såg han. Han sköt mig från höger. Han sköt mig från piphus någonstans. Pasta. Jag såg skotten komma därifrån. No, de är bakom pipe. De är... Jag dog. Jag kollar bakåt. Det är en runt piphus någonstans. Ja, de är han kommer komma mot oss. Han är bombhus. Jag fick han. Bra. Två nere. Ska vi vara aktiva nu som fan? Vi har en som pushar lång vänster nu. Ja, jag ser det. Ganska... Han skjuter på mig. Han är det där gluggen där, vad ska man säga. Roten in. Kan ni pusha lite hårdare ni två? Fast de kommer in och spåna om nu. Jag kollar rakt fram här. Jag har fyra HP säkert. Ja, jag blod direkt. Alltså han står där vad ska man säga, vid garaget. Jag fick han på piphus. Ja, det var han som dödade mig. Jag fick han där på garaget. Bra, två är döda på vänster nu. Rosvall, jag spånar på dig så trycker vi. Det är en död mitt alltså. I garaget till höger, precis mitt emot. Där, han är död. Okej. Okay. Som någon sköt en rocket på honom. Planta. Jag pushar ut på vänstern. Plantar du? Jagar. Nej. Du kan planta, ska. Ah, ja, de är därifrån. Vad fan är du då? Jagar. Ner. Ranser, de dörde mig från det. Ja, men vad fan? Jag tror... Ah. Dor du? Nej, men... Jag fick en på vänstern. Daniel var ju där. Okej. Jag trycker från mitten igen. Inne på bomb. Han är död. Lägg en granat där också. Här, jag dog på vänstern. Jag kollar. De är nog två personer kommer här tror jag. Det är mycket runt helt eller? Jag kan inte se någonting Blanta. Nämligen. Ja, de kom in en till. En kom in. Han står där, killar. Jag spanar på dig, Ska. Jag han står där. Bussen. Han står där från CP-rum. Okej. Okay. Jag fick en här i alla fall. Ja, ni håller ju höger, va? Vänster med vi är på vänstern. Ja. Rosvall, jag springer upp i huset där. Nej, jag dog. Fan. Hjälp in, Rosvall. In på bombar då. Skottbana. Spana på någon. Det kommer in en grann på bombar. Rosvall. Jag fick en på väg in mot bomb. Det kommer in en! Ja, jag dog. De är inne på bomb. Se. Ja, det är de. In och skjut bara. Ja, men jag kan inte. Den ser ut om en gång till då. Nej, fan. Det är en jätteskadad på bomb. En är jätteskadad inne på bomb. Han sitter till höger. Jag fick en där. Den på buss. Jag defused it. Gå bakom. En är död. Jag plantar. De kommer komma bakom nu. Spåna på mig där, spåna mig. Med EP tror jag. Vaskar. Gå bakåt när ni spånar på mig. Gå bakåt. En är till vänster där. Det är en mitt. Han är död. Jag fick en mitt, det är en till mitt. Det är säkert fler där. De är alla mitt, de är tre mitt säkert. Det lät som en vinner på bomben. Det är ingen på bomben. Nej, jag tar ditt ammo bara. Eller din. Jag spanar fram. De kommer nu. Från högen.
En nära mig. De dödar varandra också. Bra! Nej! Yes! Är det klart? Nej. Nej, det vann en runda nu. Ja, men nu om vi försvarar nu, då... Ja, då är det klart. Men det är så för fan.